Hur gör man? Snabbe! Va? Hjälp! Jag hjälper dig nog. Jag kan inte vatten liksom. Habba! Kom fram, Habba. Hej Obbe. Så. Hjälp mig med vatten här. Okej, jag hjälper dig den här Okej. gången. Men inte igen. Okej. Oj, shit, jag tappar. Snabbare. Så du skjuter mig. Ja, snabbare. Ja, minus det. Det är om det subtraherar. Plus 5 minus... Ja, det var rätt. Ja, shit. Jag äger på det. Klar. Alltså det kan en snabb skrivning. Wow! Det måste jag berätta för läraren. Jag såg på matte. Hon kommer bli imponerad. En vecka senare. Inte igen. Snabbe! Kolla, nu kommer till subtraktion. Hjälp! Hej Obbe. Ska jag hjälpa dig igen eller vadå? Ja, här. Okej, det här är sista chansen. Jag hjälper dig inte igen. Okej. Rätt. Kasta spjut. Hejsan! Även Birke. Då är det Snobbes. Tagen. Okej, vänta, jag ska hålla mig i läxan nu. Okej, hejdå. Hejsan alla barn. Jag kan försöka. Ja, du får minus i matteprovet. Hämta. Oj, förlåt. Säg pips då. Ja, vad så här? Vad är matteprovet nu? Okej. Okej. Jag klarar inte det. Åh, shit alltså. Jag måste förklara. Ja, sådär. Vänta. Ja, bra. Åh, så spela. Okej. Ja. Skumt. Filip! Ja? Men sluta klä ut det Hobbe! Kom nu, Filip!